Ja, nu är han på väg in i stadion. Jag hoppas att han får allt det stöd han kan behöva. Där kommer han och nu har han nästan jagat i fatt Roland Klara. Han glider fortare än normalt. Oj då! Här kommer Johan Olsson inför de jublande åskådarmassorna. Först av alla de sidade åkarna med ett lågt startnummer som kanske har hjälpt honom lite på traven idag. Men titta hur han kliver upp för den där backen med ben som är försvånansvärt pigga så här långt in i loppet. Han har sett så lätt och pigg och fin ut i det här loppet och han fortsätter att göra det och nu är det bara 150 meter kvar. Han var minuten före Semenov i den förra mellantiden. Det kommer att vara lite mer än så i mål. Johan Olsson trycker på. Det kommer att bli en bra placering. Hur bra har vi ännu inte en aning om. Men ett fint lopp av Johan Olsson som har dragit ifrån 10 sekunder till och nu får han stå och sitta rättare sagt här nere på den här ledartronen och vänta och jag hoppas han får sitta riktigt länge. Ja, han kan till och med få ligga ett tag för det han har gjort det är en jätteprestation och vad härligt att se honom prestera så här. Så här långt in i loppet. Han har sett så lätt och pigg och fin ut i det här loppet och han fortsätter att göra det och nu är det bara 150 meter kvar. Han var minuten före Semenov i den förra mellantiden. Det kommer att vara lite mer än så i mål. Johan Olsson trycker på. Det kommer att bli en bra placering. Hur bra har vi ännu inte en aning om. Men ett fin filmer som kanske har hjälpt honom lite på traven idag. Men titta hur han kliver upp för den där backen med ben som är försvånansvärt pigga. Oj då! Här kommer Johan Olsson inför de jublande åskådarmassorna. Först av alla de sidade åkarna med ett lågt startnummer. Ja, och nu är han på väg in i stadion. Jag hoppas att han får allt det stöd han kan behöva. Där kommer han och nu har han nästan jagat i fatt Roland Klara. Han glider fortare. Ja.